Precis efter de hade... Jo. Då hade vi ylleskor. I mina ylleskor? Ja. Så bra. Vi tänkte ha med det idag, men vi vägrade. Det var verkligen en ära för oss. Tack. Ja, det är samma fantastiskt. Jag tycker Per får en extra applåd. Ja. Alltså, är det fortfarande så där folk stannar på gatan och vill autografa och grejer? Nej. De känner igen oss, eller ja. Så här, de tittar lite grann på oss, men jag har sett dig någonstans. Förra veckan så var det en man som kom fram. Jag har sett dig någonstans, alltså. Du kommer en politiker eller så. Ja, visst. Men tänker också när ni presenterar er då. Louis Herrey, Per Herrey. Då måste ju alla berätta, eller? Ja, namnet. Ja. Ja. Du är ju på operan nu med. Ja, det var också, ja, det är det, och det, där är jag inte stjärna liksom. Jag är bara jurist. Det kanske vi kan ändra på. Ja. Ja, det är ju svårt. Men vi som fick höra, det var ju fantastiskt att höra er sjunga ihop här och egenskrivet, och det var ju helt magiskt. Alltså, finns det en chans att få höra er längre fram? Vad har ni för planer framöver? Vad är det för plan? Vi har ju pratat lite grann om det. Vi har ingen comeback-tanke kanske, men vi har om 2 år så firar vi 40 år för vår Eurovision insats. Vi får se kanske. Ja, men, det kanske blir 4 bröder i Ray. Ja, det kan bli 4. Och jag får kanske med mig också då, så då blir vi 5. 5 bröder i Ray. Ja, men vi ser fram emot detta. Men jag tänker, blir det någon skiva kanske? Eller så? Alltså med de här fina låtarna som vi sjungit till oss. Ja, det kan det bli. Vi får se. Det kan det bli. Vi hoppas det blir någonting. Ja, det hoppas vi. Tusen tack. Vad säger vi? Vi köper skivan garanterat så fall. Eller hur? Tack så mycket. Tack. De tre bröderna. Hurra. Jag tänker...